Tjena och sjukt välkomna till den här videon. Idag ska vi byta reggskyltar, montera svarta S-märken, Lexiklick, så vi får bort de här fula svarta ramarna runt reggskyltarna. Men luta tillbaka så får ni se hur jag gör det här, och så ska jag lägga in lite före och efterbilder. Och som ni ser här använder jag bara en flatmejsel för att få bort plasten och en skärmejsel till skruvarna. Jag torkar även bort lite skit. Jag har inte någon möjlighet att tvätta när jag har hållit till hemma. Det var så kallt ute så det gick inte. Men som sagt, jag fäst plexiklicken i två ordinarie hål, de övre. De nedre två skruvarna har jag, och det blir nya hål där. Men jag känner att det spelar ingen roll, det är ändå bakom reggskylten, och ska jag någon gång vilja plocka bort de här och sätta dit en svart ram igen så kommer det ändå inte synas. Men som sagt, det här är absolut inga konstigheter, det här kan ju vem som helst göra. Det tar bara lite tid, man ska vara noga så de sitter rätt. Samma sak med S-märkena. Det tar lite tid innan jag går ut bubblor och sånt. Men det är väldigt lätt. Här är det färdiga resultatet fram. Det är så stilrent det blir utan ramen. Jag är likadant tillbaka. Använd flatmejseln till att ta bort reggskylten. Skärmmejseln för att få bort skylthållaren. Jag rengör givetvis bakom reggskylten för att vara väldigt skitigt. Jag kommer använda originalbultarna till Lexiklicken. Det känns onödigt att skruva in nya skruvar i bagageluckan. Sen är bara dit med reggskylten. Jag rengjorde den lite mer. Och sen är det bara att börja försiktigt sätta dit det svarta S-märket. Och som jag sa tidigare, ha tiden du behöver och få ut bubblor. Då blir det mycket bättre. Och sista märket sitt blir mycket bättre också. Men vad en sån där liten grej kan göra så stor skillnad. Det blir betydligt mycket stilrenare. Det ser ut som reggskylten bara svävar där. Man ser ju inte fästen överhuvudtaget. Här kom före och efterbilderna. Kanske inte riktigt bästa kvaliteten på dem, men ni ser så stor skillnad det blev. Tusen tack för att ni tittade på den här videon. Så syns vi nästa. Ha det bra. Hej hej.